Välkommen till Skåne. Tack så mycket. Vad gör vi här? Vi spelar in lite behind the scenes film, en behind the scenes film. Så kallad aftermovie till våran 2 vs 4-stroke video. Exakt. Och vi är riktigt nöjda med resultatet av den. Verkligen. Tack för alla delningar. Ja. 1,3 miljoner reach på min Facebook-sida och 25 000 visningar på din YouTube-kanal. Helt fantastiskt. Ja. Det ligger ju extremt många timmar bakom alla de här filmerna som bara blir några minuter i slutändan. Ja, vi höll ju på, alltså vi hade velat hålla på ännu längre. Vi hade en inspelningsdag tillsammans. Intensiv. Väldigt intensiv. Vi började vid typ 7:15 eller någonting på morgonen. Ja. Och jag tror du åkte hem från Alstermo klockan 9:30, 9. Jag var i alla fall så trött så att jag kom till Växjö och sen tänkte jag nu måste jag ta en powernap. Jag satte min mobil på larm, jag satte min klocka på larm. Jag skulle jobba dagen efter så jag tänkte att det är max en halvtimme liksom. Men jag vaknade typ 3:30 mitt i natten på en parkeringsplats mitt ingenstans. Ja. Det var bara så här, upp med ögonen, kör sista biten hem, ligga i sängen 2 timmar och sen gå till jobbet. Jag kommer ihåg att du skrev till mig där godnatt och så släckte du lampan och då var klockan typ, det var 4-tiden där. Ja, det var och jag såg det nog på morgonen, somnat för länge sedan. Ja, men som sagt, vi hade ju en riktigt intensiv inspelningsdag. Ja. Men den hade vi planerat väldigt noga innan. Ja, Skype-möten och först så vi hade ju, hur många var vi? Vi var 5 stycken va? Du, jag, Kim, Måns och Alex. Exakt. Och Kim, Alex var inte med så mycket i planeringen. Nej, Skype-mötena var ju vi 4 då. Ja. Och sen kom Alex in på senare tid för att hjälpa till med så här bakom kulisserna filmning. Det ni kommer få se idag. Ja, helt enkelt. Okej, Elliot, vad har vi på gång? Vi planerar drönarflygning bland alla träden. Och det känns bra? Ja, det tycker jag. Vad du tycker var ju du? här igår och kände så fort du kan köra offroad. Så att din skåpbil får gå hårt nu. Ja. Så det här är tagning 3 tror jag och vi har hållit på ungefär i 1 timme. Så solen skiner så det kan inte bli bättre. Väntar jag in dig Elliot. Jag väntar till jag ska se Elliot här. Kör du framåt Elliot? Nej, jag ser inte dig alltså Elliot. Jag tror du ska fram lite till. Ja, nu ser jag dig Elliot. Okej, klara, färdiga, kör. 50 blås. Wow, 3-handsväxel. Vi är i Alstermo, så är det rätt. Vi har varit hemma hos Albin först. Sen har vi nu precis spelat in första sekvensen ute i skogen. Så nu är vi på väg till Amokabel som är dagens stuntspot. Bara i farten liksom, typ bakom dig. Det är faktiskt och man kan göra det i flera olika tagningar också. Man springer lite bakom de här också. Ja, precis. Vi är bara 2 dagar till. Jag ringer och jobbar på det. Så det var Måns och Kim som stod för huvudinspelning kan man väl säga. Och hur känner du de här killarna? Kim har jag gemensam vän med. Vi träffades i moppeåldern. Min kompis sa, jag har en kille som är intresserad av att filma och så här. Så jag kom i kontakt med honom på det viset. Och sen så har vi liksom fortsatt vårt samarbete. Och Måns, jag körde en show i Alsterbro och då var han och skulle filma eventet där. Och han var väldigt social och trevlig kille så han liksom kom fram där och det kändes som att vi hade känt varandra redan direkt. Så väldigt, väldigt enkel. Sen så jobbade vi tillsammans på Kalmar Stadsfest och filmade liveinspelning där. Och då så frågade jag dem om jag fixar en kille som är hyfsat grym på att köra hoj. Är ni sugna på att filma det då och få ihop en riktigt fet film? Och det var de. Så, för vi hade ju spånat på den här idén redan som ett bra tag innan. Ja, tidig vår när vi var i Bromölla. Ja, det var ju första gången
Nej, vi hade setts på mässan liksom. Ja. Det var första gången vi körde ihop. Ja. Vi snackat mycket på nätet och så Mm. innan vi kör så lika hojar. Men Ja. så när vi träffades då så, men hallå, 2-takt och 4-takt. Och hojarna ser precis Ja. likadana ut. Det här måste vi göra en grej av liksom. Och så filmade vi lite där Ja. med min kamera. Ja, bara något snabbt så här. Ja, för att få en känsla om Ja. vad det skulle kunna bli. Ja. Och så pratade vi om det, kom väl ingen riktigt vart. Sen plötsligt så hade du hela Ja. tårtan serverad. Ja. Du hade hittat 2 som kunde filma och Ja. en location. Mm. Så jag bara packade bilen och åkte upp till dig. Ja. Så körde vi. Jag drar ner till den så går jag in i bilen och börjar på spännbandet. Jag vill alltså inte ha dem Jag kände ju lite så här. Lilla Alstermo. Det är bara jag som bor i Alstermo och som var med. Så jag kände ju att ska det köra folk från Malmö, Nybro, Högsby, Kalmar eller vad det nu var, så måste det liksom funka när vi väl kommer på plats. Så det var därför vi hade de här Skype-mötena och försökte planera upp så gott vi kunde. Och även om, som vi sa, att många timmar resulterar i några minuter film, Ja. så är ju en dag egentligen ganska kort om Ja. man jämför med andra videoprojekt. Ja. Så att vi hade ju ett schema på morgonen som var liksom skrivet i text. 8.15 ska vi göra det här, 8.30 ska vi göra det här. Mm. Och försökte hålla det så hårt vi bara kunde. Ja. Och det var ju, vi hade ju suttit på Skype liksom och kollat Ja. Google Maps. Den här vägen vill vi ha Ja. till den scenen. Där vi kör bilarna i början. Så att, Ja. Och då är det ju ganska bra att vi var i Alstermo, för jag vet ju varenda liten väg. Det är ett väldigt, väldigt litet samhälle. Så jag har koll på kan vi alla lägga vägar. in här liksom, den här lilla hålan som Albin bor i. När jag närmade mig den och skulle dit, efter jag bara kört i skog så tappade jag täckningen på mobilen. Och jag hade ingen täckning på mobilen för jag körde ifrån dig kvällen, dagen efter. Så att det här är verkligen mitt ingenstans. Och på vägen hem, eller när Elliot skulle köra hem, så fick jag av hans GPS. Jag bara, ja, när du kommer till sjön där Ja. svänger du vänster. Sen är det raka vägen i 2 mil, sen svänger du höger och sen är du Växjö, typ så. Och Ja. där fick du täckning igen, eller hur var det? Ja, det var rätt illa. Och så när jag körde dit liksom. Det här var det inte riktigt innan jag kom fram. Då hade jag fortfarande täckning. Men jag snackade med en polare i telefonen och konstaterade att jag får lägga på här nu. De här vägarna är jobbiga. Det är inga ljus eller någonting. Det kommer att springa ut något djur på gatan snart. Så la jag på. Mitt och står en älg mitt i gatan liksom. Ja. Som jag fick bromsa för. Och bara en liten bit senare så var det en bil som hade stannat vid kanten av vägen. En Volvo 940 eller någonting. Så jag stod med varningsblinkerna och på, så jag saktade in och vevade ner rutan. Behöver ni hjälp med någonting? Nej, det är ingen fara. Jag har bara kört på ett rådjur. Precis som att det är någonting vi gör varannan dag i de här trakterna. Ja, det Ja. händer ju. Ja. Nej, jag tänker inte på sånt. Men jag kan tänka mig att det blev en liten krock i, kulturkrock. Elliot från storstaden Exakt. och Albin från mitt i ingenstans. Ja, och det var likadant för mig när jag kom hit. Jag gillar inte stadstrafik, det är jag inte van vid. Men jag hittade hit i alla fall. Men GPSen funkar här i alla fall. Ja, det gör det. Men vi anspelade lite på det i filmen också. Ja, vi försökte det. Elliot är den coola killen från stan och jag är lite mer bonde typ. Jag tyckte jag skulle ha typ hängselbyxor och halmstrå i munnen med en hatt eller någonting, men jag köpte inte riktigt det. Nej, alltså grundtanken var ju egentligen ännu mer extrem. Alltså med hur vi skulle... Ja, alltså namnet Two vs Four-stroke har ju också fått många att tro att vi skulle verkligen battla mot varandra. Men så det var bättre att liksom göra en skön film och visa... Jag vill också lägga lite vikt på att jag tycker inte det spelar någon roll om man kör liksom 2-takt, 4-takt spelar verkligen väldigt lite roll, men det är mycket tjafs. Kör man sporthoj, kör man motard, kör man moped, man kan inte umgås med varandra. Strunt i allt det där, stuntare som stuntare. Ha kul med varandra. Det är jätteviktigt. Så tänker jag. Alltså,
med samma intresse liksom. Spelar ingen roll om man har en gammal eller ny hoj. Vad man har roligt liksom. Här sitter kameraman Kim. Han i jakten på vinklar. Du får alla skiter. Det bästa är att jag vet om det händer någonting med mig så åker imorgon så. Ja, det är det bästa. Ska det gå eller? Marvin, varför inte bil? Ja just det, jag har faktiskt glömt att presentera min... Jag har ju tagit med en liten representant här för min hoj. Ja. Den är ju nerplockad. Så din freeride får agera 302-takt idag. Ja. Men, nej, det är ett hedersuppdrag så jag säger. ja, absolut. Det kan skriva sitt CV sen. Ja, precis. Det kan ju vara så att det finns lite planer på en 2 versus 4-stroke 2.0. Det kan vara så. Vi ska inte säga för mycket. Nej. För det lär dröja ett tag innan den vi har ju liksom knappt börjat planeringen. Men vi har lite idéer. Ja, det har. Så det blir spännande. Är det någon som har någon fet location att göra det här på? Skriv till oss. Vi är öppna för förslag. Absolut. Sen måste vi snacka lite om hashtaggen också. Ja, just det. För vi hade ju en liten tävling och det gick ut på att man skulle kommentera antingen hashtag team 2-stroke eller hashtag team 4-stroke. Och vi skulle dra en vinnare som får lite miniatyr av våra hojar. Exakt. Nu är det här 350 men det är ju mitt emellan. Ja, det är faktiskt perfekt. Ja. Lite så vi tänkte. Vi kan ju också säga att hashtag team 2-stroke blev det ju några fler än 4-stroke tyvärr. Ja. Moppepojkar skyller jag på. Ja, ingen kommentar. Ja. Det är fyrtakt som gäller, det vet man ju. Liksom. Ja, fast det visar sig ganska tydligt. Det var ju inte en dålig seger jag gjorde där. Det var ju ganska många röster som skilde. Så. Nu är det jag som har den här stolen dock. Ja, det har du ju säkert. Ja. Men å andra sidan, vad är det fel för den här? Ja. För det som spelar fotboll, jag kör på det, men jag kan ju inte hantera en fotboll för 5 öre. Jag håller mig till att köra på 2 hjul, eller ett kanske. Ja, jag är lite både och. Handboll, fotboll och kör. Vinnaren. Elias Berglund kammar hem den här. Skicka oss din adress och meddela även om du vill ha den signerad eller inte. Så ser vi till att skicka den hem till dig. Och sist här nu, glöm inte att prenumerera på våra YouTube-kanaler, följ oss på Instagram och gilla våra Facebook-sidor. Vi länkar allt sånt här nere. Ja. Tack så mycket för att ni har tittat. Ha det gött. Hej då. Hej då.